3, 2, 1. Vägbyte höger. Kommer den framme sen. En kilometer kvar till nästa vägbyte. Det är bra. ...500 meter kvar. Ja, det är trångt här sen då. Det är trångt där. Ja, det är hus där. Då ska vi höger då. Efter huset. 300 meter kvar. Nu kommer det höger här. Här är snyggt. Då är det vägbyte höger här om par hundra meter. Här har vi det. Då är det vägbyte höger här om 250 meter. Kommer efter ladan här nu, höger. Miss. Nej, jävlar. Så. Skitbra. Det är bra, Ola. Kilometer är det kvar nu till nästa bråk. Och nu är det den här extra varningen då, 500 meter och där. Det är trångt och hytt. Halmbal är det på innen och en sten på ytter. Kommer här strax då, 100 meter, här kommer det förvarning. Ja. Och nu är det ju höger här då, vägbyte kan man säga. Halmbal och trångt, extra varning och grejer. Ah, vad fan, det var inget att gnälla om. Blinkers bra. Då är det nyper snart här. Någonstans ska det nypa här. Förvarning, det nyper nog här vet du. Nej, det var inte så farligt va? Nej, det var inte där. Ja, det var det innan där. Ja, det måste ju vara den där högen vi åkte av i. Eller vänstern.